Jag hälsar er välkommen till 2 timmar fullproppade med möjligheter och utmaningar för en stad som växer, som Helsingborg gör. Jag heter Camilla Alfredsson och jag jobbar till vardags på inköp- och upphandlingsenheten här i stan. Men idag så har jag fått äran att guida oss igenom de här 2 timmarna. Och jag har alltid varit fascinerad över vad det är som gör att man trivs i en stad. Och vad är det som gör att man dras till olika platser i en stad? Vad är det som gör att vi lockas och trivs ihop? Och jag hoppas att vi nu under de här 2 timmarna ska få gosa och mysa och vända och vrida på olika frågor kring detta. Och till hjälp idag så har vi både experter ifrån stan. Och vi har experter ifrån campus som ska hjälpa oss. Men varför sitter vi här överhuvudtaget? Jo, det beror på att just nu pågår ett stort planarbete i Helsingborgs stad. Det är stadsplan 2017 som ska fram. Det finns ett tjänstemannaförslag. Och alldeles nyligen, i torsdags, fattar politikerna beslut om att skicka ut den här på remiss. En dialogrunda. Det är tjänstemännens förslag. Och vi är alltså först ut. Det riktigt första steget vi tar i den här dialogprocessen idag, här och nu. Och tanken är att prata om vad det är som gör att Helsingborgs stad växer. Vad gör man med en stad som växer och hur utvecklas vi? Vi har nyss varit på några av oss på Helsingborgs stads utställning. Vad heter den? Helsingborg i utveckling, eller någon som la märke till vad själva utställningen hette? På gränsen. På gränsen. Då har vi tittat bakåt i tiden. Det började 1085 och nu ska vi blicka framåt. Stina, vill du börja? Ja, det vill jag. Stadsplan 2017. Ja. Stina är projektledare på stadsbyggnadsförvaltningen och kommer lotsa oss igenom. Vad är nu stadsplan 2017 för något? Det ska jag göra. Tack så mycket. Och tack för att ni vill komma hit en måndagkväll som den här. Till det som är just startskottet för samtalet om staden och samtalet om stadsplan 2017. Och den handlar ju om hur ska Helsingborg växa och förtätas fram till år 2035. Och som Camilla sa så är jag projektledare för det här arbetet och det har krävt mycket arbete från många personer. De flesta av oss jobbar med planering på stadsbyggnadsförvaltningen, men nästan alla av stadens förvaltningar och bolag har bidragit med sin expertis i projektet. Och inte minst stadsledningsförvaltningen. Och därifrån kommer både René och Henrik som ska prata om en liten stund. Helsingborg växer, det är det Henrik kommer att prata mer om. Men jag ska tjuvstarta det lite grann. För vi har nämligen en befolkningsprognos som visar att vi år 2035 är 40 000 fler i kommunen än vad vi är idag. Och 40 000, det är lika många som bor i Ängelholms kommun idag. Så det är ganska många. 40 000 nya invånare. Det innebär att vi behöver ungefär 20 000 nya bostäder och lika många arbetstillfällen. Och det är det som har varit vår utgångspunkt, att hitta ytorna för allt det som behövs för totalt 175 000 invånare. Man kan jämföra stadsplanarbetet och egentligen all stadsplanering med ett pussel. För det är många bitar som behövs för att det ska bli den helhet som en stad utgör. Det handlar mycket om bostäder, absolut. Men det handlar lika mycket om plats för arbetsplatser, skolor och förskolor, handel och service, parker och annan grönska, fritid, hållbara resor och transporter och klimatanpassning. Så det är de här olika pusselbitarna som vi har vänt och vridit på under arbetets gång. Hur tätt ska vi bygga? Hur kommer vi att bo 2035? Vi ser trender som talar för mindre bostäder. Vi ser en annan trend som pratar om ökad trångboddhet och fler som bor i samma bostad. Och samtidigt en trend som talar för fler ensamhushåll. En annan fråga är hur handlar vi år 2035? Köper man allt på nätet oavsett om det är kläder eller mat? Är det showrooms och paketutlämning eller är det kvartersbutiken som kommer tillbaka? Hur arbetar vi? Hur mycket är automatiserat? Hur många nya tjänstyrken finns det? För inte visste vi för 20 år sedan att
apputvecklare och personliga tränare var vanliga yrken år 2016. Hur kommer vi att resa 2035? Är bilarna självkörande, supertysta och helt miljövänliga? Fast de kommer att ta upp platsen då, och det är just platsen vi har jobbat mycket med. Eller är det så att alla har elcykel och åker Helsingborgs Express? Och framförallt, hur mycket yta tar alla de här behoven vi kommer att ha år 2035? Så stadsplanen, det handlar om ytan och hur vi använder marken. Det är det som är fysisk planering. Och det är väldigt lätt att fastna i antal och mängder och kvadratmeter och hektar och andelar hit och andelar dit. Men i grund och botten så handlar ju fysisk planering om att skapa de fysiska förutsättningarna för livskvalitet. Att skapa de här ramarna för en hållbar och attraktiv stad där människor vill vara och vill leva. Hur vi använder marken, det är ju en del av den attraktiva staden, men det är långt ifrån den enda. Och det krävs ju att den fylls med ett innehåll. Och det kan vi som stad och kommun inte göra ensamma, utan det krävs en mängd andra aktörer och inte minst invånare. Så som sagt, det är många delar som vi ska få plats med för att skapa den här helheten som en stad är. Och när vi har begränsat med yta så kan inte varje sak få sin plats, utan vi behöver samordna funktioner med varandra. Och för att det ska vara möjligt att göra det så krävs det att vi har en helhetsbild, en gemensam helhetsbild. Och stadsplanen är då vårt förslag till helhetsbilden. Det handlar också om att öka transparensen, både mot er som invånare men också från, till näringslivet. Och berätta hur vi vill att staden ska växa och vad som ska finnas på varje plats. Och så vill vi vara tydliga med att staden kommer att förändras, för det har staden alltid gjort. Så det handlar också om att uppmuntra och ge inspiration till den här staden som vi gemensamt ska bygga. För det gör vi som sagt tillsammans, det är inte bara kommunen som gör det. Utan det handlar om att uppmuntra de här alla privata initiativ till stadsutveckling och visa vilka möjligheter vi har att bygga en attraktiv och hållbar stad. Och som Camilla sa så har vi nu kommit så långt i arbetet att det är dags att bjuda in alla er som invånare men också näringsliv och statliga myndigheter att tycka till om ett förtätat Helsingborg år 2035. Hur ska vi använda marken så att vi får plats med allt det vi vill och allt det vi behöver ha? Och från den 23 juni fram till den 23 september så är stadsplanen på det vi kallar för samråd. Hela materialet kommer att finnas tillgängligt digitalt. Här ser ni var den kommer att finnas. Men också på stadsbyggnadshuset i en utställning. Och från och med den 15 augusti så kommer vi också att dyka upp på en rad platser runt om i staden och berätta och förklara om vårt förslag. Och där borta finns en turnéplan för var vi kommer att vara, och den finns såklart också på hemsidan. Och det är just här som vi samlar allting på helsingborg.se stadsplan 2017. Och från och med torsdag så lägger vi ut samrådsförslaget. Och det är också därifrån ni kan lämna era synpunkter på det. Och det hoppas jag verkligen att ni vill göra. För att stadsplanen blir inte bättre än alla de synpunkter som kommer in. Och det är det som är skälet till att vi går på samråd. Vi har gjort ett första steg och nu är det dags att få in synpunkter på det så att vi kan bearbeta förslaget vidare. Och som Camilla också var inne på så är det här tjänstemannaförslag. Och de politiska ställningstagandena kommer att göras med stöd av de synpunkter som kommer in under samrådet. Och då kommer vi att baka ihop, vi kommer att sammanställa allt som kommit in, vi kommer att bearbeta förslaget vidare. Och sen blir det dags för ett nytt samråd som kallas för utställning. Och det skedet kommer vi hamna i under våren 2017. Så då går vi alltså ut med ett bearbetat förslag till stadsplan. Så det här är inte det slutliga förslaget. Och sen har vi då en tidsplan som siktar mot ett antagande i kommunfullmäktige vintern 2017. Och med den här väldigt korta introduktionen till stadsplanen där jag egentligen berättat allting om utom vad förslaget innehåller, för det lämnar jag till er att upptäcka med start på torsdag, så säger jag tack
och fortsätter vi samtalet om staden. Och så hoppas jag och resten av projektet att vi träffas igen under samrådet. Tack Stina. Bara för att upprepa här nu, det är ett tjänstemannaförslag. Mm. Ni har suttit tillsammans med olika expertgrupper och tänkt och vridit och vändit på de här förutsättningarna som finns. Ja. Och så är det ett förslag nu. Och nu är det ett förslag. Och nu ska alla synpunkter här in i det här förslaget. Precis. Och så knådar ni det. Ja. Och hur länge hade man möjlighet att ge synpunkter? Säg det igen. Fram till den 23 september. Och sen då bakar ni om det ett nytt förslag. Ja. Och så går det på remiss till politisk behandling då, eller? Ja, precis. Så att sen blir det ju en diskussion tillsammans med politikerna under hösten och den tidiga våren. Så att det utställningsförslag som sen kommer ungefär i april 2017, så kommer det vara ett förslag som också är politiskt avvägt. Och då får man ge synpunkter en gång till? Jajamän. Aha. Så passa på nu till den 23 och bearbeta det här förslaget som finns. Idag pratar vi lite mer om förutsättningarna. Och du pratade om 40 000. Bara en nyfiken fråga. Mm. Har ni funderat ut några nya jobb i den här diskussionerna? Apputvecklare och PT, ser ni några andra jobb när ni har pratat med? Alltså, vi är lite trögtänkta där, så att vi har inte kommit på så väldigt många andra. Men jag googlade 10 nya jobb som inte fanns för 10 år sedan. Och jag förstår faktiskt inte vad hälften av dem var för någonting. Så att jag tror inte vi kommer kunna uttala jobben vi har 2035. Ja, men det är spännande, så lite vi vet. Mm. Tack så mycket Stina. Och, jag har varit med i ett sånt här samråds... Och det var när man hade det stora samrådet om kongressen. Och där var ju, det var ju ett fantastiskt åtagande som kommunen gjorde. Det var tre kvällar som kommunens invånare fick göra sin version av detta. Och det gick rakt i det runda arkivet. Och det är väldigt allvarligt, det som misstron som har blivit utav det. Så jag måste ha det som en ingång i detta, att historiskt så har det varit väldigt jobbigt. Ja. Det har det varit. Och jag hoppas att det ska bli bättre. Ja, vi hoppas det blir bättre denna gången. Det är ett medskick. Absolut. 23 september och sen en ny omgång till april. Det är väldigt tajt tidsschema, så jag släpper in nästa talare. Om ni har talat så vore det bra om man fick... Ja, en mikrofon. Ja, tack. Intressant, så du borde alla här. Ja, okej. Tack, vi tar det med.